Hej! Hej på er! Bra pappa! Äntligen är det dags pappa. Ja, äntligen. Efter två veckor. Efter 2 veckor att inreda din lägenhet. Pappa har ju... Du har ju bott i Olivers lägenhet i nästan ett år. Nej, det var 8 månader. 8 månader. Mm. Och nu har vi äntligen hittat en lägenhet till pappa. Mm. Som ni ser så är det massa kartonger, soffan har kommit, vi har mattor, vi har säng. Det har vi också med. Jajamän. Alltså pappa är så stolt. Har du använt det? Jajamän. Men varför har du inte tagit bort lappen? Har du lagt upp den på Facebook? Jajamän. Har du? Jajamän, tror jag. Såklart. Dagens video är i samarbete med chili.se. De har varit helt fantastiska, eller hur pappa? Absolut, och jag tackar till dem så mycket. Vi tackar Chili så mycket. De har skickat precis allt som pappa behöver till den här lägenheten. Det ska inredas vardagsrum, sovrum, kök, balkong. Absolut. Alltså det kommer bli så fint och jag har längtat så mycket. Jag har längtat. Vi vet att jag är helt galen när jag inreder, så det ska bli jätteroligt. Vi sätter igång! Ja, så börjar med att packa upp kartongerna och se vad vi har. Ska vi börja här inne eller? I vardagsrummet? Vi kan börja härifrån. Ja. Eller vi kan ta sovrummet, så länge då. Vi kan börja härifrån. Vi kan gå dit istället. Vi kan börja. Okej, vi börjar här. Okej. Det är så roligt. Och självklart så har jag och pappa rabattkod till. Det finns så mycket fint på Chilis hemsida. Allt från inomhus, utomhus. Ni kommer hitta allt. Så med koden Antonia15 får ni hela 15% rabatt på hela ert köp. Gäller dock inte på kampanjvaror. Och precis allting som ni kommer få se i pappas lägenhet idag kommer med att länka i beskrivningen. Pappa, vi börjar med soffan. Vi ska börja med soffan. Nu! Nu! Ja, det fixar vi. Jag har ätit lika här. Jaha. Vi smakar den här grejen. Vi skulle behöva skruvdragen. Kan vi klara inte att skruva med handen? Det tar tid. Nu ska vi se. Jag ska testa. 8. Sådär. Du ser ju inte. Jo. Kolla vad fina ben vi ska ha till soffan. Love it. Den här lägenheten kommer att... Vi kommer att blanda trä. Ljus. Det kommer bli jättefint. Ni ser att vi har målat väggarna. Allt var ju supervitt innan vi kom in. Så vi har fått hjälp av Millie, MV Design, ni vet, som designade hela min lägenhet, med att välja väggfärg här. Och sen, om ni följer med in till sovrummet, så har vi valt en grön nyans i sovrummet. Det var lite vågat, men jag tyckte, jag såg någon inspo-bild på Insta och tyckte bara att det skulle passa så bra här inne. Visst blir det fint pappa? Absolut, det är det bäst. Absolut, för det är bäst. Den här färgen är fantastisk. Ja. Jag är lite förvånad Max. När jag sa att du skulle ha grönt i sovrummet, vad tänkte du då? Jag tänkte att det skulle vara jättegrönt. Ja. Det är ljusgrönt. Den här färgen ger lite känsla till sommaren. Det är lite mysigt. Ja, när man kommer in. Ja. Super! Perfekt. Super! Tack till dem. Vad heter hon? Melej. Tack Melej. Tack. Kolla vad fin färg! Ser du Gino? Gino har som appen. Kom och titta på bara. Kolla. Åh, det luktar. Visst är det en fin färg? Aj. Jättefin. Jag ville inte att du skulle ha en vit, jag ville inte att du skulle ha en för mörk och den här beige var helt perfekt. Varsågod. Åh! Ser du pappa? Mamma mia! Finns sådana i Sverige? Ja! Så fina! Wow! Det är så fint! Jag vågar inte röra. Okej, nu kör vi vidare. High five!
Lite till vänster. Ska vi ta mitten på soffan eller mitten på väggen? Ja. Ja, men det där blir nog bra, tror jag. Lite höger, lite vänster. Lite höger. Lite... Okej, jag skojar! Jag tänker att jag och Jure ska få upp utemöblerna. Titta så fina de är! Vi har ett bord till också. Så nu, Jure, ska vi få ut det på balkongen. Ja, vi löser det. Visst var den fin? Fett för det. Ja. Så. Ja, jag trodde det skulle vara större. Det är fan nice. Gud vad gulligt. Vilken plats. Ja fan. Det är så himla bra det blev. Eller hur Gino? Oh! Det är fint. Jävligt. Jag visste inte att det... High five. Fan vad bra! Pappa, mm? Alltså jag har beställt det snyggaste köksbordet med köksstolarna någonsin. Oh, alltså det här är så fint! Nu är jag nyfiken på det. Ja, det här är så fint. Vi tar upp det på en gång. Ja. Jag kan inte hålla mig. Jag vet, jag sa... Vart är det här? Det är bara frigolit. Alltså jag hatar det här materialet. Alltså titta på det här färget. Titta på det här träet. Alltså ser du vad fin färg? Om du är så här glad redan så ska du se hela bordet. Fy fan. Mm. En till. Oj. Alltså ni kommer bli så chockade över den här bordsskivan. Nej men den är så jäkla snygg. Alltså wow! Chiri, bästa! Oh my god! My god! Vi har fyra stolar till också. Let's go! Dag två och vi har köpt till lite grejer som saknas i pappas lägenhet. Så nu ska det packa lite grejer, vet jag inte. Men nu så ska det packas in och sen ska vi raka vägen till pappas lägenhet för att förhoppningsvis bli färdiga idag. Aj. Jag har fastnat. Aj, aj, aj! Hjälp! Vad fan? Jag fyller inte år. Ja men det här är grejer som jag har köpt som du aldrig skulle tänka på att köpa. Du behöver allt det här. Jag visste inte att jag behöver allt det här. Ska alltså, skulle jag behöva den här då eller? Jag är 2 meter lång. Det är till Leona. Hallå. Ja. Där ser Gino också. Kom, kom. Nej, han får inte plats. Nu packar vi upp. Det gör vi. Alltså, vi hade sån jäkla tur. Vi var på väg från Ikea och så skulle vi hem en sväng för att byta om. Och då får jag sms om att gardinerna har kommit. Så vi plockade dem på vägen till pappa och nu är de här. Och jag har längtat efter de här gardinerna. Alltså, jag måste visa er. Pappa, du måste också kolla. De är så fina. Kolla. Alltså kolla vilken färg. Titta mot den här väggfärgen. Kolla, jag tänkte att jag missade också det.
Nu måste vi få upp gardinstänger. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty handed. You like fast life. Nu ska vi få upp resten också. Ja. Vi har förflyttat oss till sovrummet. Yep. Och den här delen har jag också längtat väldigt mycket efter. Här ska det vara mysigt. Yep. Du har ju dina tidigare lägenheter haft det halvdant. Du har ju inte haft det helt färdigt. Så nu vill jag att du ska få en ordentlig säng, en ordentlig sänggavel, en byrå, spegel, ta, alltså allt sånt ska vi fixa. Det ska vara klart. Då kör vi. Så vi börjar med sängen. Så himla fina mattor. Alltså titta på den här. Den är helt fantastisk. Jag beställde en ganska stor för jag vill att det ska täcka helt under sängen, en bit ut hit. Men alltså stackars hund, varför har ni gjort så här? Nej, det var inte pappa. Och så vill jag att den ska gå ganska brett ut. Är ni redo för mattan? Ja. Då kör vi. Vad tror du om mattan, är den bra? Oh. Ja, den är jättefin. Den är så mjuk och den är så stor. Den är perfekt. Finns i olika storlekar. Nu pappa, ja. Står vi här utanför din lägenhet några veckor senare. Ja. Vi har målat om. Yes. Vi har inrett. Yes. Vi har monterat. Vi har kastat skräp. Ja. Och nu är det äntligen färdigt. Har du någon gång haft en lägenhet som är så här helt klar? Alltså, den Nej. Är helt klar. Jag har inte aldrig haft en sån helt klar. Och vad var din största önskan innan vi gjorde den här lägenheten? Har du haft en önskan under dina år? Så här, åh, om jag har en egen lägenhet så vill jag att den ska vara så här. Eller jag vill ha detta. Det var min önskan att det skulle vara nästa ny lägenhet. Men det här det är absolut helt ny, så det är lite sådär. Nu har vi blivit helt färdiga. Ja. Och jag är så taggad på att ni ska få se både förebilder och efterbilder. Den här lägenheten var ju tom, helt tom, och nu är den helt klar. Ja. Ska vi gå in och kolla? Ja. Kom in våra kom kära in. Tittare. Kom in till pappa Carlos hem. Det här är ju hallen då. Den är ändå ganska rymlig. Du har plats, vi har precis monterat upp taklampan. Och det som har skett här inne är ju då att vi har målat om. Yes. Precis, vi har samma färg i hela lägenheten. Och det behövdes inte göra så mycket, den här köpte jag och fick upp. Det var väl typ det enda som behövdes. Så var det lite så här hemtrevligt, men kom in, ni ska få se allt! Här i köket pappa har vi inte gjort om så jättemycket. Det var ju jättefin stenskiva från början och vi har liksom lagt till lite krimskrams. Vet du vad det betyder? Ingen aning. Ja men sånt här smått. Aha. Krimskrams. Krimskrams. Nej, krimskrams. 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 Lite krimskrams. Och jag är supernöjd med köket. Alltså det var ju så fräscht från början så här behövde vi inte göra så mycket. Får jag se vad du har i ditt kylskåp? Va? Ja. Va? Syns jag också. Va? Ja. Oj, oj, oj. Bästa. Ja. Det här är jättegott. Vad har du med? Du har lite sarma, lite ägg. Goulash. Lite juice. Vad finns i pappas? Oj, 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 oj. Smörgåstårta. Smörgåstårta. Wow, vem har gjort den här? Min bästa kompis. Den är jättefin. Vad har du mer? Den här känner ni nog igen. Har du inte ätit upp den här? Nej.
Nej men gud. Det går ut. 3 kilo gulaschsoppa till hela folket. Men kolla datum på den. Det är 2025 står det på den. Nej men pappa, måste du spara den? Nej, men. Varför har du inte ätit? Om jag öppnar den, jag kan inte äta bara gulasch varje dag. Vi måste komma och hjälpa till. Den är större än mitt huvud. Ja. Den här fick ju du av mig och Jora Oliver i julklapp. Mm-hmm. Mm. Då har vi också lite vatten. En sån här då. Grill, grill. Bästa grill. Lite kött. Ja, ja men. Och lite piv och... Ja, och vardagsrummet. Ja. Oh, det är min absoluta favorit. Bästa. I den här lägenheten. Och när jag skulle inreda så gick jag ut efter soffan. Mm. Jag hittade den här soffan och kände bara, wow, vilken färg. Oh. Jag vill ha trä, jag vill att det ska vara ljust, ska vara modernt. Ja, absolut. Min viktigaste regel var att det får inte se ut som att en pappa bor här. Det får inte se pappigt ut. Jaha, mår jag inte så mår. Jag tittade på Chilis hemsida och hittade helt fantastiska soffor och när jag scrollade så hittade jag den här. Alltså hur fin är inte den? Vad känner du själv? Det är fint, det är inte så mjukt vet du, eftersom jag väger 113 kilo. Det passar ihop med vägfärg och sånt och sånt och ja. Den är jättefin. Den är så fin och det jag tycker om är att den har trä här under, vilket är en jättefin detalj. Och jag valde en ljus soffa för jag ville ändå att det skulle vara någonting ljust i lägenheten i och med att jag har valt ganska mycket trä. Mm. Vi har mycket valnöt här inne. Och det är ganska mörkt så jag tycker att den här soffan gjorde sig riktigt, riktigt bra här. Det passar perfekt. Bästa. Och det här glasbordet. Det är bästa. Alltså oh my god, när jag såg det här var ju... Nej men, det var det första jag såg på hemsidan på soffbord och kände bara, gud det här ska vi ha. Det här är ett jättepopulärt bord. Det är så fint. Alltså det passar så bra här inne. Mm. Vad tänkte du när jag valde den här? Att det var inte glas. Nej. Det var valnöt. Valnöt? Och du trodde det skulle vara träbord? Ja. Nej. Det här är riktigt glas. Så fint bord. Helt otroligt. Ja. Och sen så vill jag visa er den här mattan. Oh. Mattan. Fint och mjukt. Kolla här. Den är så mjuk och den är så fin. Chili har så himla stort utbud av mattor. Vi har en till vardagsrummet. Och jag har en talang och det är att inte behöva mäta innan. Vi kör lite ögonmått och sen så blir det som det blir. Och det blev så jäkla bra. Den här färgen är helt otrolig. Och jag har även valt en superstor matta till sovrummet som ni ska få se sen. Men titta, kom nära här så ska ni få se. Kolla. Jajamän. Wow. Jättehärlig. Man kan sova. Ja, precis. Så fin färg. Jag älskar den. Den här lampan är helt otrolig. Alltså när jag scrollade på Chilis hemsida och skulle välja allting. Jag brukar bli lite stressad och bara, ah, vad ska jag ta, vad ska vi ha för stil, hur ska vi göra? Men det gick ganska fort den här gången och när jag såg den här lampan så tänkte jag att den här kommer passa perfekt i vardagsrummet. Och vet du, pappa, du är lite imponerad. Och när jag har valt allt så snabbt så har jag verkligen haft en idé i huvudet av hur det ska bli. Och det har blivit precis som jag har tänkt mig. Den här lampan är helt fantastisk. Ja, det är fantastiskt. Ja, den är helt sjuk. De här tre pelarna har jag lagt upp på Instagram. Och det är så många som har frågat vart de är ifrån. De är från Chili! Och det här är också din favorit, pappa. Absolut. Alltså pappa var så här, när kommer träpelarna? Det är de vi ska ha. Ni kommer se matbordet sen att jag har liksom en liten valnötstråd i den här lägenheten. Att det matchar ihop. Och de här är helt otroliga. Så jäkla snygg detalj och bara fylla ett hörn med. Och så har jag plockat ihop lite klimsklams. Klimsklams. Nej, krimskrams. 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 Precis. Och något som Chili också har, det är plastväxter. En jättefin plastväxt som jag hittat här. Och en kruka som jag tyckte matchade in här.
Och grönt gör ju så mycket i lägenhet. Alltså det kan verkligen liva upp ett tråkigt rum. Det här matbordet är nog det jag är mest nöjd med. Alltså jag är mest nöjd med soffan och det här matbordet. Åh herregud, när jag såg det här så tänkte jag okej, jag ska få ihop en röd tråd av valnöt, precis som jag nämnde innan, och därav lampan. Det här bordet är helt otroligt. Och om ni kikar på stolarna här så ser ni att det är en tygplatta då som man sitter på. Och den finns i en till färg, om inte jag är helt fel. Och alltså de ser så lyxiga ut, det ser så dyrt ut, så det är helt sjukt. Fattar ni att ni får värsta rabatten på det här nu? Och jag tyckte ändå att vi skulle ha ett runt bord här inne. Mm. I och med att soffan är så kantig, bordet är så kantigt, mattan är så kantig. Och så hade du inte så mycket space. Då var det väldigt lätt för mig att välja att du skulle ha ett mindre runt bord. Och det är perfekt storlek, vi sitter fyra stycken, väldigt sköna stolar är det. Och bordet är så fint, jag vill typ ha det hemma. Sen har vi den här lampan som alla på Instagram har frågat om. Och jag kan äntligen berätta. Den är från Chili och den får ni också rabatt på. Det här är nog den snyggaste lampan jag har sett någonsin. Vilken jäkla touch den ger lägenheten. Här kan jag också se att jag har matchat valnöt med matbord valnöt. Och det blev liksom exakt samma färg. Jag har inte sett de här varorna innan. Och att det blev så bra som det blev. Bra jobbat, Anto. Ser ni hur allt matchar här inne? Alltså ser ni hur det bara hänger ihop? Helheten, hur varmt det är. Det känns som ett hem, pappa. Absolut. Äntligen. Det känns som hemma nu. Alltså för första gången på länge så tycker jag att det är väldigt mysigt att hänga hos dig. Jag tycker om att vara hos dig. Men dina tidigare lägenheter, man har kunnat diskutera lite inredning och så. Mm. Nu är det 10 av 10. Ja. Vi har mig här som vi var lite osäkra på vad vi skulle göra med och vad vi skulle fylla den med. Chili har superfina speglar. Hittade den här med ett läderband som vi har hängt upp. En skruv där uppe och en skruv här. Och det blev en så himla fin detalj i lägenheten. Speglar får alltid ett rum att kännas större. Nu, gänget, ska ni få se sovrummet. Kom in. Kom in, kom in. Till en otroligt skön, grön värld. Åh, jävlar. Alltså, det här rummet vart ju också helt fantastiskt. Jag tänkte då vilken färg jag skulle måla det här rummet i. Och jag landade i grönt. Det var väldigt otippat. Ja. Jag hade sett det på Instagram och min kompis MV Design då, som har inrett hela min lägenhet och designat, hade då ett projekt om man hade använt den här färgen. Och jag blev helt kär. Jag tänkte att det skulle vara mycket grönare, men när färgen torkades, det var mycket ljusare istället grönare, tycker jag. Och du var ju lite rädd när jag sa grönt. Ja, men du vet. Men det, nu är det, nu är jag helt med. Det är en väldigt behaglig färg att ha i ett sovrum. Här har vi en gigantisk matta. Ja, ja, men den, jag tror den är 4x3. Ja. Helt otrolig. Om ni kommer närmare här så ser ni alltså vilket fluff. Det är ju som att gå på moln varje morgon när man vaknar, pappa. Ja. Och vi firade ju in den här mattan med att ta av oss strumporna och dansa på den. För det var en önskan du hade, att ha en matta i ditt sovrum. Den skönt under fötterna på morgonen, men du var sådär. Jätteskönt. Det är perfekt. Tvättar du fötterna? Både tisdag. Ja, bra. Det var det jag skulle kolla. Nej, men matta i ett sovrum gör det också väldigt mycket mysigare. Och Chili har ju som sagt otroliga mattor till vardagsrum, sovrum, hallmattor, runda, fyrkantiga, alltså rektangulära. Allt finns på Chilis hemsida. Och jag kommer att länka allting som jag visade idag i beskrivningen. Så är ni intresserade av något som jag klickat hem till pappa så kan ni hitta det där. Allt finns där. När pappa flyttade in i lägenheten så hade han ingen säng. Och det var väl prio från Chilis hemsida då att hitta en säng till pappa som man kunde ha. Tillsammans med en sänggavel. Och jag hittade the perfect one. Titta på den här färgen. En helt otrolig 180x200 säng. Helt fantastisk. Jag valde till svarta träben. Du kan välja till att ha mässing. De har så många olika alternativ. Du kan också välja gaveln separat. Har du sovit i sängen? Ja, jajamän. 12 timmar i sträck. Båda snarkar. Den är jättebra. Den är bäst. Är du mest glad över sängen? Yes.
Han är mest glad över allt. Ja, men man behöver en riktigt, riktigt säng. Absolut. Hallå. Du är ju en ganska stor man, så du behöver en bra säng. Man vill man. Och Chili har så mycket fina sängar. De har 210 sängar. Pappa har 180, 200. Det finns enkelsängar. Så många olika färger, många olika material, utseenden, gavlar, ben. Det är bara att välja och vraka. Helt fantastiskt. Här, vi kan få komma lite närmare här med, på gaveln. Till den gröna väggen så blir det jättefint. Jag är lite avundsjuk på din säng. Ni ska komma och sova här. Jag ska laga mat till dig. Ja, exakt. Bara lägga på sängen och snarka. Så fin säng, Gavel. Så bra säng. Alltså otrolig, otrolig säng. High five. Nu är det färdigt, hörni. Efter flera veckors tid så är vi äntligen klara med pappas lägenhet. Och det är som att 20 kilo för mina axlar bara... Vi kan liksom slippa tänka på det här och veta att han har det bra och att det är fräscht och att det är snyggt och det saknas ingenting. Och jag blev så himla nöjd. Det blev precis som jag hade tänkt mig. Ett stort, stort tack till Chili som vill göra det här samarbetet med mig och pappa. Vi är så himla tacksamma, vi är så nöjda. Jag kommer länka allting i beskrivningen, så gå in där och kika. Och glöm inte att använda koden Antonia15. Då får ni hela 15% rabatt på köpet. Koden gäller dock inte på kampanjvaror och den gäller i en vecka från och med idag. Hem och inred nu, hörni. Fixa ut altanen, fixa den där balkongen du har snackat om. Eller inred barnens sovrum. Så ses vi snart igen. Pappa, vill du säga något eller? Ja, jag vill säga faktiskt. Ja. Jag tackar till Chili, ni är bästa. Från hjärtat. Åh, fint pappa. High five. Hej då gänget, vi ses i nästa video.